Och nu så ska vi byta ämne. Det ska handla om ett av de mest uppmärksammade kriminalfallen på länge, nämligen det så kallade Arbogafallet. Ja, rättegången kring den 42-åriga kvinnan som misstänks för stämpling till mord. Att hon ska ha uppmanat till mord och mordförsök på sina föräldrar och tidigare sin man också. Nu går den här utredningen in i sin slutfas. Elisabeth Massi Fritz, du är ju vår vägledande advokat i juridiska spörsmål här på Godmorgon Sverige. Godmorgon. Ja, vart står vi nu med den här rubriktäta rättegången? Jag kan säga så här, det händer mycket i det här målet. Och det känns också som det växer under förhandlingsdagarna. Igår så pratade jag med ett av målsägande beträdena. Och man räknar med att hela målet ska sluta. Det vill säga man ska hålla pläderingarna antingen innan midsommar eller efter midsommar. Men själva drunkningsmordet är nu avklarat, alltså mordet på Arboga kvinnans exman. Mm. Så det man ägnar sig åt nu, det är alltså sommarstugemordet på Arboga kvinnans pappa och försök till mord på hennes mamma. Mm. Och jag var i kontakt med tingsrätten igår, jag också tittade lite på vad som hände under gårdagen. Och det man har gjort hittills, det har hållit förhör med Arboga kvinnan. Och den här mannen, den unge mannen som också är misstänkt för mord, man har hållit målsägande förhör. Och nu har man också avklarat all skriftlig bevisning. Mm. Och man håller på nu med att förhöra vittnen. Mm. Och senast i förrgår så hördes ju Arboga kvinnans son. En underårig son, och då spelar man upp sonens polisförhör. Mm. Och där kan man säga att med det förhöret så sprack Arboga kvinnans alibi. Om jag förstått det rätt så hade hon fått då sitt barn att ljuga och ge henne alibi. Och i det förhöret så berättade hon en helt annan version. Ja, tack och lov så tog barnet tillbaka det för han ville berätta sanningen. Och då kan man säga att nu har inte kvinnan ett alibi längre. Och det är ju väldigt besvärande. Mm. Så kan man också säga att hela hennes trovärdighet, hon har ju lämnat olika versioner om vad som hände. Och väldigt mycket detaljer som inte riktigt går ihop. Mm. Så jag tror, min åsikt, min uppfattning som advokat är att det kommer bli goda resultat för åklagaren i just de här sommarstugemordet och försök till mord. Däremot kan jag säga så här, drunkningsolyckan betydligt tuffare och svårare. Men du, jag måste bara backa en sekund. Det måste vara väldigt ovanligt att man ber ett barn spräcka en förälders alibi. Jag kan säga så här, det är fasansfullt av en person att blanda in sina oskyldiga barn i ett sånt här hemskt mål, och det är ju verkligen ett barn vi pratar om. Så att tingsrätten får ju nu värdera all den bevisning som läggs fram, och man ska göra en sammanvägning av all bevisning, och det ska ju då vara så höga beviskrav så att det ska vara ställt bortom rimligt tvivel att de åtalade faktiskt har begått de här åtalade gärningarna. Och det som misstankarna handlar ju om, att när kvinnan har uppmanat man att utföra i alla fall med sommarstuge mordet och mordförsöket. Juridiskt sett, vad är värst här? Är det att utföra eller vad den som uppmanar? Det är ju lika illa, men det verkar ju vara kvinnan som har motivet. Det är hon som har planerat, det är hon som har beordrat och sett att folk har utfört det här sommarstugemordet och försök på mord på hennes mamma. Så att det är väl så att det finns ju inga förmildrande omständigheter. Däremot med pojkvännen så kan man väl säga att det här finns det kanske en del förmildrande omständigheter som han förmodligen kommer att åberopa. Mm. Vad händer nu då? Ja, nu kommer ju då vittnesförhör att fortsätta, och jag tror ju också att det blir en stor sinnesundersökning. Det vill säga att båda de här åtalade kommer genomgå en rättspsykiatrisk undersökning, och den brukar ta 4 veckor. Och det handlar ju då frågan om vilket straff ska de här personerna få. Ska man överlämnas till rättspsykiatrisk vård eller blir det fängelse? Mm. Du, Elisabeth Massi Fritz, det här var så mycket så att vi kommer säkert att hinna prata mer om det och även andra ämnen vid något annat tillfälle. Mm. Tack så mycket för att du kom hit den här morgonen. Tack.